kostar upp. På sin krossa fönster hoppas vi ej torska sönder. Ny snö i jorden, snart den följer boffelman. Snart stundar ju då midsommar, och istället för att jag ska skaffa mig en fet hårtorr eller en riktigt clean dammsugare för mina poäng. För mina poäng kör jag all in på midsommargrejer. Jag kör givetvis en rabattcheck på 1 000 kronor för 100 000 poäng. För rabattchecken tänker jag ju bjuda mina homies på en ordentlig midsommarfeast. Och man vill ju umgås med en och annan böna. Och en riktigt tung matjes. Och så vill man ju glassa lite grann. Och en riktigt nice köttbit, hängmöra. Eko ista bom. Sallad som smider köttet. Men Thomas, du är ledig idag. Varför har du arbetskläderna på dig? Men du, man ger ju fansen vad de vill ha. Kitta upp dig hos oss till midsommar med dina sköna poäng. För Heim är ju kopiöst bra. Fräscha dina par.